Uppgift nummer 3. Bryt ut och förenkla så har vi x upphöjt till 2x. Sätt det här med 2x, dividera med 2x minus 4. Här så har vi x som en gemensam faktor. Så har vi x minus 2. Och där täljaren så har vi 2 som en gemensam faktor, så 2. X minus 2 också. Den här blir 1, så har vi x dividera med 2, eller x genom 2.